Hej, jag heter Marika Örvin. Jag jobbar som trädgårdsmästare här i Göteborgs botaniska trädgård. Nu står vi i Dionysiahuset. Här har vi vår samling av Dionysiavivor. Det är en sorts kuddväxter som är släkt med vår vanliga gullviva. Den här samlingen har funnits här i trädgården sedan mitten på 60-talet när vår dåvarande prefekt Per Wendelbo startade den här samlingen. De växer framförallt i Iran och Afghanistan i väldigt torra bergsområden. De är så kallade kasmofyter, alltså de växer i klippan och väldigt anpassade till det här extremt tuffa klimatet. Just nu så blommar de som allra bäst. Tyvärr så är växthusen stängda nu på grund av pandemin. Men just den här delen av Botaniskas växthus kan man titta in i utifrån. Så om ni går till lökträdgården så kommer ni se att det lyser lila och gult. Och där inne har vi Dionysia-samlingen. Jag kan rekommendera ett besök. Det pågår till slutet på mars ungefär. Mycket sevärt.